Almedalsveckan började fantastiskt för Veidekke som fick en debattartikel i DN med anledning av rapporten Sämst i klassen som släpptes just i måndags. Och Almedalsveckan slutar också med den här artikeln, Missad chans av kolossalformat, där Lennart Weiss gav en känga till bostadspolitiken. Varför är du så aggressiv mot dem? Jag är inte så aggressiv mot de bostadspolitiska talespersonerna. De är väl pålästa idag, de är duktiga. Men det som är det grundläggande problemet är att den här frågan kommer inte upp på partiledarnivå. Den har svårt att komma upp på den nivån där de ekonomiskt politiska talespersonerna är också. Och sådana här frågor måste upp på högsta nivån för att få komma till en lösning. Men den här veckan har ändå gett oss en framgång i det avseendet. Vi har fått hit de ekonomiskt politiska talespersonerna och börjat diskutera hur våra bostäder ska finansieras. Det är faktiskt någonting nytt. Det är väldigt betydelsefullt. Det är betydelsefullt därför att bostadsfrågan är i grunden finansiell. Men det finns ett särskilt skäl till att de har kommit. Och det är faktiskt att, utan att tänka på det, så har ju Riksbankschef Ingves tryckt in politiken på arenan genom att man hela tiden larmar om oron för hushållens skuldsättning. Och nu säger ju Riksbankschefen att det inte bara är problem med hushållen, utan det är bankerna, det är fastighetsbolagen, det är byggarna. Alla ska ha mer kapital. Och då adresserar det per automatik den ekonomiska politiken. Så att här har Almedalsveckan faktiskt flyttat fram positionerna i debatten. Och det här tycker jag också ger hopp. Därför att när frågan kommer på dagordningen på högsta nivån, då har man också fått förutsättningar att börja ta i de avgörande frågorna. Samtidigt så sa ju också de bostadspolitiska talespersonerna att de inte riktigt har modet att fatta de stora beslut som skulle behöva krävas i frågan, riktiga stora reformbeslut. Mm. Så är det. Men då kan man säga att politik är inte det möjligas konst, det är det nödvändigas konst. Och det betyder att det måste liksom uppstå en sorts sense of urgency. Och det gör det först när man förstår att det här är en del av en större problematik. Alltså bostadsfrågan isolerat är en socialpolitisk fråga. Den har inte tillräckligt tyngd. Svenska politiker gör karriär på att stå med allvarlig min i tv och tala om budgetbalans och ansvarstagande. Nu börjar bostadsfrågan komma in i den debatten. Och därmed så har den förutsättning att komma på högsta nivån. Så att paradoxalt nog så kan man se att den här debatten kring risker och annat som just nu har fått till effekt att svaga grupper trängs bort från bostadsmarknaden, det kan också vara katalysatorn att få in bostadsfrågan på allvar i debatten. Och det blev någonting nytt och det visade ett par av våra seminarier också. Så att jag går ganska nöjd från den här veckan just i det perspektivet. Tror du att det kommer bli skillnad året som kommer nu innan valår? Kommer de att våga ta tag i det här? Ja, alltså, nej, det kommer de inte våga. Men vad vi ska göra är att vi ska mangla den här frågan. Vi ska alltså försöka lägga ett problem i knä på dem som de inte kan förhålla sig neutrala till. Det är vad vi kan göra nu. Vi kan hoppas att frågan kommer upp som delämnen i partiledardebatter och annat, så att det uppstår ett tryck att vidta åtgärder efter valet. Och jag tror faktiskt att det kan tänkas hända saker efter valet. Nästa år är det ju val. Vad kommer att kunna hända efter valet? Det många tror jag missbedömer, det är att det sannolikt råder helt andra villkor i politiken efter nästa val. Just nu så lever det politiska systemet i någon sorts förnekelse när det gäller Sverigedemokraterna. Efter nästa val har vi sannolikt ett ännu starkare sverigedemokratiskt parti som blockerar möjligheterna till en rödgrön eller en ren alliansregering. Om det blir som jag tror, att vi får en blocköverskridande regeringsbildning, då har vi plötsligt fått en struktur, ett sammanhang där man kan ta i större frågor och göra den här sortens kohandel som all framgångsrik politik bygger på. För ska man lösa bostadsfrågan, då måste det slaktas heliga kor på båda sidor. Och jag tror faktiskt att det skulle kunna uppstå ett politiskt scenario där vi får en regering som har de förutsättningarna i själva regeringsbildningen och som också har en riksdagsmajoritet. Så att jag ser alltså perioden fram till valet som en period av medveten kunskapsuppbyggnad och att få in de väsentliga frågorna i debatten. Med förhoppning att vi efter valet har en regering som är tillräckligt stark för att ta i de här frågorna. Så att jag är i det medellånga perspektivet ganska optimistisk ändå.